Nej, vi hade kommit hem dagen innan var det ju. Kvällen innan. Och på fredagen då, den... Nionde, ja. Augusti. Ja. Då sa Kurt så här, nu ska jag sätta på... Nu ska jag sätta på kanal 10 och titta från Tjörn på det mötet som var där då. Ja. Och då i alla fall så sa de så här bland annat då att igår så hände det väldigt mycket här i på Tjörn. Det var många som fick motta Jesus. Ja. Många människor som blev helade. Ja. Och även ni som är hemma och sitter framför tv-apparaterna kan få möta ett vidrörande från Herren. Och då hade du inte sett någonting av... Jag hade inte sett någonting på detta. Men jag satt ju i sängen då, satt och tittade på tvn. Och satt med min sorbet som jag hade och försökte att svälja. Ja. Då, och hostade hela tiden. Och hostade konstant. Det hade jag gjort i 8-9 dagar. Ja. Precis vid detta ögonblick när han sa detta så kunde jag svälja. Helt plötsligt. Ja, och jag tog en tugga till. Monica blev ju livrädd. Hon frågade mig, men vad gör du, Kurt? Jag bara svalde och det gick ju hur bra som helst. Så att jag åt upp det som jag hade på tallriken och sen gick jag ut i köket och hämtade lite mer. Och sen hade jag ju även då, jag hade alltså vatten som jag då skulle försöka att få i mig då. Det var kolsyrat vatten. Och det gick ju bra med. Till slut blev jag ju lite vågad och Monica blev ju livrädd för jag tog bara och drack öl. Och det gick ju hur bra som helst. Då började vi att gråta och tacka Gud för att han hade varit så god. Och du hade gått alltså 10 dagar och du i stort sett inte kunnat svälja. Nej, jag kunde inte svälja någonting. Inte saliv ens. Nej. Inte någonting. Och det var inte sådär så att det liksom successivt hade blivit bättre heller. Utan där satt du med din sommé och ändå tänkte du ska få i det, för du tyckte om det. Ja, alltså logopeden hade ju tipsat om detta. Att träna. Att träna och försöka.